En arbetare orsakade en allvarlig olycka när han korsade en gata utan att vara uppmärksam på trafiken. När arbetaren har ögonen på annat blockerar plötsligt rören halva gatan samtidigt som en motorcykel kommer körande. Mannen på motorcykeln träffas i pannan av stålrören och slås medvetslös. Arbetaren faller också omkull av smällen och tappar både rören och sin skyddshjälm. Motorcyklisten fördes till sjukhus med skallfraktur, men hans tillstånd ska inte vara livshotande. Arbetaren ska ha klarat sig oskadd.